Nu kommer Ågis LS75. Nu kommer Transportnät och det är originalbil från Åkeri. Det här var ju lite rolig bil från Daniel. Och med bil nummer 79, Billy Hedström ifrån Svenljunga med en av alla fina historiska bilar, just den här LS76 från 1966. Relativt nyrenoverad. Hur många timmar hade du på den här Billy? Renoveringen? Det blir bra. Som kör den. Nej, då får vi höra vem det är då. Ska vi kolla vem chauffören är? Det är Olof Karlsson. Okej. Har du någon historik på den här bilen? Förutom att den har gått på Vägverket? Den har gått på Vägverket i Tranås från början. Och sen innan den kom till museet. Har jag renoverat den på många år. En L76 Super, ett fint ekipage, tippekipage, OK-kran, kranhålltipp och en alpkärna med bakåttipp. En lackad bil. Kör gott, hej. Bil 100. Närmare bestämt. Kör en LS 76 tippbil. Uppnådde 1976. Också en fin alpkärna. Nu måste vi bestämma här. Nu ska vi se. Nu kommer något intressant här. Lite bild. Som Dan Persson äger. Han har varit över i USA.